Nästa talare är en person som har jobbat som ledare, konsult. Hon har också haft en period i sin ungdom då hon brann för data warehousing. Och nu är hon VD för Bitsdata. Och Bitsdata, de levererar heltäckande IT-tjänster till Sveriges ledande fordonsförsäljare. Välkommen upp, Jenny. Jag vet inte om Jonas är kvar i lokalen, här, men jag tänkte att det där med att utbilda i prompt för, för chatt-GPT. det hade jag nog kanske mått bra av. Jag har ju min kollega Pontus här någonstans. Vi hade, där, längst bak sitter du. Vi hade en medarbetarkonferens och jag tänkte att jag har fuskat lite. Jag ber ChatGPT att skriva välkomsttal åt mig med lite dålig uppkoppling på mobilen. Så jag fick ställa om den här frågan till ChatGPT flera gånger. Och till slut så sa något åt mig jag tänker inte skriva talet igen. Nu tycker jag att du är du oförskämd. Så fick jag ju liksom bara lösa det där själv. Eh, sann historia. Så, att, eh, ja, så kan det gå. Det blev lite obehagligt eh, mänskligt. Eh, jag ska berätta lite grann för er om vårt förhållningssätt till data. Eh, förhållningssättet som ett IT-bolag har som servar Volkswagen Gruppens och Scanias eh, återförsäljare eh, och eh, verkstäder. Volkswagengruppen innehåller ju de här märkena som Cupra, Seat, Skoda, Volkswagen, Audi och Porsche. Jag skulle vilja höra, eller se med en handuppräckning, hur många som kör någon av de här märkena. Och har ni en ha truck för all del, upp med handen. Ja, okej. Okay. Ja, det är några stycken. Då kommer ni i kontakt med våra lösningar på ett eller annat sätt. Jag har är inne på mitt fjärde år som VD på bits och har uppdraget att ta bolaget genom en förändring, en transformation. Och Den triggas ju av branschens löfte om att bli mer hållbara. Hållbara transporter och hållbar mobilitet. Men också av alltså, våra behov och krav som konsumenter på liksom, nya lösningar kring ägandeskapet kring bil, som mycket av den här med teknikens utveckling faktiskt driver på och möjliggör. För några år sedan, ett par år sedan, så sprang jag på den här historien kring det brittiska landslaget i Rod. Är det någon som känner till deras historia och deras resa mot vinst i de olympiska spelen? Ingen? Nej. Det är en ganska fascinerande berättelse. För det här laget, de hade ju inte vunnit på nästan hundra år. Jättedeppigt när man kommer till de stora mästerskapen. Och så romar man på där och sen går det inget bra. Då tänker man, jag går hem, jag tränar ännu mera. Och så kör de på och så kommer de till nästa stora mästerskap och ett nytt nederlag. Så till slut så tröttnade kaptenen och sa, om vi ska få någon förändring här så måste vi förändra det här i grunden. Och så kommer han på då att han ska formulera vad han kallar för den primära frågan. En enda fråga. Alltså, vi måste sikta in oss och verkligen förstå varför vi gör det vi gör. Då räcker det med en fråga. Will it make the boat go faster? Enkelt, va? Om man bara applicerar den här frågan på allting man gör så blir det ganska lätt att fatta beslut. Ska jag gå ut och ta en öl ikväll? Will it make the boat go faster? Ska jag gå och lägga mig tidigt? Will it make the boat go faster? Ska jag sitta en halvtimme till i roddmaskinen. Will they make the boat go faster? De kommer till Olympiska spelen 2000 i Sydney. De är ju, det är ju ingen som räknar med britterna. Och så kan man, man kan ju lyssna på det här Youtube-klippet. Det är ganska kul. För Kommentatorerna bara upp Där sticker de iväg. Ja, fick en jättebra start. Och såklart så vinner de racet med ganska god marginal. Och Alla blir lite förvånade, utom laget själva. Och Hade man bara tittat på hur de hade tränat de senaste sju åren, så hade man inte varit förvånad. Varför tar jag upp den här storyn då? Jo, men vi har ju så otroligt mycket spännande möjligheter som vi ser. Och Innan man sticker ut på det här härliga dataäventyret, så måste vi ju faktiskt förstå vad det är vi ska göra. Det är så lätt att gå vilse. Det här är ju superspännande. Jag blev jättestressad av Jonas presentation, för jag vill bara ut där nu och testa de här grejerna. Men vi måste förstå varför. Eh, vad är det vi gör, då? Vi erbjuder IT-tjänster till återförsäljare. Alltså, vi har ju varit med länge, och då hette det ju inte digitalisera. Utan vad, vad, vad sa du, Sandra? Vad kallade vi det på 70-talet? Kommer du ihåg? Du hade hittat några dokument på Jämtkraft. <laughs> Datorisering, <laughs> kanske det var. Ja, man datoriserade verkstaden. Det var konkurrenskraft. Det var ju någon form av automatisering. Man kunde göra saker mer effektivt. Idag är ju inte det här konkurrenskraft. Alla återförsäljare har ju IT-system som stöttar sin verkstad. Men de här systemen börjar ju förändras lite grann. Och, och nu, vi som konsumenter då, vi har ju upptäckt massa spännande saker, mobiltelefoner och internet, och vi ställer ju massa krav då. Vi vill inte ringa och boka en service. Vi bokar ju online. Helst skulle vi vilja att bilen gör det åt oss, men riktigt dit har vi inte kommit. Men vad som händer då är att vi som konsumenter kommer närmare systemen. Vi blir som del av de här systemen. Så att vi går ju från att tillhandahålla system som stöttar en mekaniker eller en kundmottagare till att faktiskt också stötta oss. Vi kommunicerar ju också via de här systemen. Så det ställer lite andra krav på oss. De här systemen, när det var konkurrenskraft att ha ett datoriserat system så optimerar man det också utifrån enskilda återförsäljare. Och vad som händer då är att vi har nästan lika många versioner av de här affärssystemen ute där som vi har anläggningar. Är det effektivt? När vi ska göra en uppgradering, hur tror ni det känns? Otroligt jobbigt. Men ännu värre, vad händer när vi vill lägga på ett nytt kundinterface och interagera med det datat och skala snabbt? Nej, vi måste göra jättemycket anpassningar. Så det, det är slut på den tiden. Så vad vi gör nu är att vi byter ut affärssystemet. Hjärttransplantation för hela personbilssidan. Och då måste vi försvara standard. Det kan ju bli otroligt smärtsamt för den enskilda individen som tycker så här. Som jag fick inte min process, den här funktionen, precis som jag had, har haft den. Och Det kanske blir mindre effektivt för just mig här. Men om man tittar på det stora hela så blir organisationen mer effektiv och man blir definitivt mer snabbfotad. Kom ihåg nu att det här var ju inte konkurrenskraft utifrån att man differensierar sig. Utan kraften är ju nu att få det här så effektivt som möjligt. Varför är det viktigt då? Jo, det här... Ni, ni känner ju till den här världen och jag brukar uppdatera den här bilden. Nu, nu har jag liksom skalat bort lite, men man har fått lägga till ett litet virus och så, får man dra bort det och så har man fått lagt in någon dam som jobbar från en åker. Och sen har man lagt till lite bilder på kronor, och inflation och el och allt möjligt. Det rör ju på sig. Det händer ju otroligt mycket som påverkar oss. Men de stora krafterna just nu inom vår industri är ju såklart elektrifieringen. Och Här kommer också en differensiering av olika affärsmodeller. Ni kan ju sitta här och fundera varför har de både personbil och tunga fordon, Scania. Jo, men en gång i tiden så var ju produkten ganska lik. Man köper en, ett fordon och sen, till en liten marginal. Sen tjänar man massor med pengar på att reparera dem när de går sönder. Att vi accepterar en sån affärsmodell är helt otroligt. Dessutom använder vi ju den här produkten typ 5 av tiden. 95 av tiden står ju den här bilen still. Men med då elektrifieringen, hur många kör elbil här förresten? Mm, hur ofta servar ni den här bilen? Det är förresten här förresten att höra det här. Aldrig, typ. Nej, man kanske smörjer bromsarna lite. Ja. Ja, nej men, så att på, vad händer med intäktssidan här, då? Jo, någonstans runt 60 tappar man intjäning. Då måste man hämta hem det här någon annanstans. Och då blir det mycket mer intressant för återförsäljarna att hitta sätt att tjäna pengar när faktiskt produkten fungerar. Och allting runt omkring där. Så de här affärsmodellerna divergerar. Och jag kan prata om det här hur länge som helst, men jag ska inte göra det, för vi har begränsat med tid. Så ni får prata med mig efteråt om ni vill veta mer om de här utmaningarna. Det vi ändå vet kring de här affärsmodellerna det är att det kommer nya. Och det går väldigt fort. Det kan ta tid innan det kommer på plats som självkörande fordon, men när det är moget, oj, vad fort det går. Och Det såg vi med generativ AI. När kommer, det, när, kommer det, när kommer det? Och så kommer det. Och så går det ju superfort. Och Då behöver vi vara beredda. Så Det räcker ju inte då att vara proaktiv. Utan Vi måste vara reaktiva väldigt snabbt. Det är liksom det andra förhållningssättet till data. Standardisering var ju det första. Och här kommer hur skjutt, då ska vi kombinera det med reaktionskraft? Så här ser vår strategi ut. då. Det här är ju ganska kul, faktiskt. Man tänker BITS, BITS-data. Bildar innan vi satte en man på månen. Ja. Vad står BITS för? Byggbart, integrerat terminalsystem. Det var någon klok där på Scania som kom på här finns det datorer, de kan prata med varandra. Systemen kan börja prata med varandra. Vi kan bygga. Ja. Och så blev det ett affärssystem så småningom. Så att den här branschen har ju väldigt gamla system. Man har varit ganska tidigt ute, precis som bankerna. Det är också en utmaning i sig. Sen, gör man, sen har man det här i 30 år och sen uppgraderar man till ett annat system som är lite mer kommodiserat, finns på den globala marknaden. Och så kommer det en finanskris och oj, här börjar man optimera, optimera, optimera. Det, vad det betyder är att man uppgraderar inte systemen. Så man harkar långt efter. Så vi har en enorm teknisk skuld. Och Här någonstans kommer man på att nu, oj, nu hänger vi inte med. Nu måste nu världen förändras så himla fort. Nu måste vi börja förändras. Men det är det här som är intressant. Att vi behöver etablera struktur, kultur och förmåga för framtiden genom teknik och människor. Människobiten kommer jag inte att prata så mycket om nu. Utan tekniken. Och vad innebär det då? Ja... Såklart, om det går fort måste vi förstå våra kunder. Vi måste vara jättenära. Det här är ju inte första gången vi har hört att man behöver vara kundcentrerad som organisation. Det blir ännu viktigare när det går så fort. Men här kommer det här. Lättast att integrera med. Eller lättast att interagera med genom teknik och människor. Vi levererar då gemensamma lösningar på gemensamma utmaningar där det inte är differentierande. Och vi driver förändring då anpassningsbar är inbyggt i vårt DNA. Jätteutmaning med den här förändringsresan, Sandra. Eller hur? Eh, men vi fokuserar här lite grann i och med att vi pratar om data. Hur gör vi det här då? Det är en väldigt färgglad bild här, men jag hoppas att den är ändå förståelig. Vad levererar vi? Ja, men vi köper massa saker. Vi köper det som andra är bäst, bättre på att bygga. Infrastruktur. Eh, centrala system. Och sen gör vi vissa typer av marknadsanpassningar för det här. Vi har en för personbilssidan och vi har en för tunga sidan. Och såklart ska sitta ihop med ekonomisystemen. Men för, så att här lägger vi då standardiseringen. Standardisera datat, standardisera processerna, standardisera informationen. För att sen kunna lägga på ett kommunikationslager. För att snabbt kunna göra plug-in och plug-out. Det är här datat blir absolut centralt. Och här finns det någon tidsaspekt också. Ni kommer väl ihåg Tom, Tom och Garmin? De var ju svindyra dessutom. Med navigator som man kunde köpa och sätta på fönstret. Sen mognar ju det här. Det var ju en produkt som folk ville ha. Och Till slut började man bygga in det som en... en ja men man kunde köpa till det, det var inbyggt i bilen. Nästa steg blir att man, det finns redan i bilen. och sen, ah, Vi skiter i det, vi, vi tar mobiltelefonen. Vi kanske inte ens behöver ha det inbyggt. Men det finns en mognadsgrad här i också. Och då måste man kunna ha plug-in och plug-out. Det kanske var så att det där behövs inte längre. Vi bygger in det i de centrala systemen så småningom. Så det här är absolut centralt för oss för att kunna vara snabbfotade. Och så säger vi så här, ja, men det här blir ju väldigt provokativt, vi är ju ett IT-bolag. Det <laughs> är not an IT solution. Oftast är våra kunder också IT. Vi jobbar mycket mot Scania IT till exempel. Och så ska vi sälja in någonting och säga, ja, men det här är ingen IT-lösning. Nej. Vad var det nu vår primära fråga var? Will it make the boat go faster? Det är därför vi bygger det här. Eyes on the prize. Uh, och för att få till en sån plattform så tar ju vi då hjälp. Random Forest, till exempel. Tack och bock. Eh, och så här ser det ut. Då. Ja, men det är ju klart att vi måste ha en del då som är nödvändig. nödvändiga. Vi måste drifta saker och ting. Infrastruktur, säk, bla, bla, bla. Och Sen har vi det som vi då kallar för det tråkiga. Ja, varför är det här det tråkiga? För? Det tycker ju inte ni, eller hur? Det är det roligaste ni vet. Men våra återförsäljare tycker det här är jättetråkigt. För här lägger man typ 85 procent av investeringen. Sourca, strukturera upp data. Man får ingenting av det. Om man inte börjar använda det. Det är då det börjar bli roligt. Men det här tycker jag är en utmaning att kommunicera. Jag vet inte, Hur tycker ni? Tycker ni det är lätt att sälja in? Eller är det svårt? Eller börjar man förstå? Vi är ju inte en jättemogen marknad kanske. Bilåtförsäljare. Jag vet inte. Men, men hur som helst, Så vi pratar väldigt mycket om det här. Och här gäller det att jobba proaktivt. Om vi nu tillhandahåller de centrala systemen, affärssystemen, huvudprocessen i bolaget, då om någon säger att de vill göra någon analys på servicehistoriken hos X, och Z, då kan vi inte säga att oh, vi ska bara gå och hämta datat och strukturera upp det först. Det måste ju finnas där. Eh, så vi, hela tiden när, vi kom, när det kommer nya moduler och graderingar i de här källsystemen, då måste vi, det måste vara del av vår leveransstrategi. Och Sedan kommer vi ju till, till det som vi tycker är riktigt kul. Eh, bort med manuella processer och ersätta egna lösningar. Nu, om, vi, om vi nu återigen ska prata om att hitta skalfördelar så är det fantastiskt om, vi kan, om en återförsäljare har en bra tillämpning här. Att man kan rulla ut den på alla. Skalfördelar. Vi är ju del av samma familj. Så, eh, hur jobbar vi med det här? Jag säger att det är work in progress. Um, vi, inte helt, vi sitter här nu och ser över vår IT-strategi och, och där ingår ju datastrategin och den ska lira ihop med bitsdatas principer och så vidare. Så att ni, ni får se det här lite grann som en work in progress. Och Jag tänker jag delar ändå med er hur vi ser på det här. Eh, och så får ni väl fundera på hur det ser ut hos er. Men för oss är ju anpassningsbarhet och snabbhet... Det gör vi genom standardisering. Det blir som en paradox. Vi måste göra det här i en, en layered approach. Man får använda lite svängelska här. Så standardiserar de centrala systemen, ha ett standardiserat sätt att integrera med. Sen kan man göra anpassningarna uppe på. Proaktivt tillgängliggöra data från huvudprocesserna. Och så bygg tillämpningarna utifrån prioriterade behov. Och då var det återigen ut, ut till kunden. Det är bara de som vet vad som är prioriterat. Vi kan bara gissa. Och sen den här som jag tycker också är otroligt intressant. För det, är ju oftast, det här är ju den fällan man oftast hamnar i. Hur mycket tid kommer vi att spara på att automatisera den här beslutsprocessen? Ja, så börjar vi räkna på det. Och så tycker vi att det är vårt business case. Men vi har ju glömt vad det är för någonting som vi frigör. Hur mycket tid frigör vi på andra sidan? Vad gör vi med den tiden? Vi vill ju frigöra tid för att vi ska ”follow the money” så att säga, och hitta nya affärsmöjligheter. Den är inte alltid lika lätt att räkna på. Och jag tror att även det här var från Sandras presentation, att en kombination utav det gamla och det nya hur ska vi ha saker och ting som, när vi är i en transformation? och Vi kommer nog vara i en kontinuerlig transformation. Hur kombinerar vi det här med att bygga för framtiden? Vi tänker framåt, men det måste fungera här och nu. Det är lite av de principerna som vi jobbar med. Så att för, att, för att summera det hela... Eh, först och främst förstå vilken kontext vi, vi befinner oss i. Och därifrån formulera den primära frågan. Då kan man verkligen börja laborera med, med tillämpningar på data. Will it make the boat go faster? Och Var tydlig med vad ni är på väg och fokusera på det. Förstå ert erbjudande. Vad är differentieringen här? Vad är differentierande och vad är inte? Ni behöver olika förhållningssätt till ert data beroende på det här. Utan data och utan ordning på data kan inte accelerera så de behöver göra det tråkiga jobbet nu. Och sen sy ihop hela kundresan. Offline och online-data måste kombineras. Ställ dig i kundens skor. Jag ska berätta en, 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 en lite tråkig historia ändå, om från vår från våran lilla sfär. Eh, ja, men man tänker så här. Man, först och främst vill man ju köpa bilen online, tänker jag i alla fall. Och så försöker jag köpa min Audi online, och det går inte. <laughs> så. Men vi får kontakta den säljaren. Där, bara där har vi börjat. Vad har vi gjort med datat? Jo, det står att det går att köpa den online, men det var helt obegripligt. Och så buggar det lite här. Och vilket paket hör ihop med vad? Och Vad blev det för pris egentligen? Och Jag fattar ingenting om vad jag fick. Okej, okay, så kontaktar man en säljare, så får man den här bilen. då. Elbil. Och så tänker man, okej, okay, men nu vill jag vill ha en extra lång laddsladd till den här. Så vem kontaktar jag då? Det fanns ju ingen e-handelssajt för det här. Jag vill ju bara klicka hem en extra lång laddsladd. Ladd. Hur svårt kan det vara? Då ringer man ju till säljaren. Och säger säljaren då... Nej, det där, vet du, det där är, Då får du höra av dig till någon verkstad. Jag säljer ju bilen. <laughs> Vilken verkstad ska jag ringa till? Ja, men Vad har du där ute i Nacka? Jaha, okej. Okay. Ringer till verkstaden. Nej, det där, vet du, det klassas som en reservdel. <laughs> Exponera, exponera intervjuera interna processer och strukturer för slutkunden och sy ihop kundresan. Förstå, ställer i kundens skor. Är det så svårt att lista ut att jag skulle vilja ha lite extra grejer kring den här bilen? Ja. Det finns hopp. Man är på väg att fixa det här. Men, men och det, och det är ju inte bara inom Volkswagen-sfären som det ser ut på det här viset utan man möts av det här i stort sett överallt utom hos Tesla. Ja. Och sist men inte minst, börja med uppen, de uppenbara tillämpningarna. Bara för att ni har tillgång till all, Ja, samlar in jättemycket spännande data, och ni kan spena, samla in spännande data. Don't go crazy. Börja där er huvudaffär faktiskt där. Så med det tänkte jag avrunda. Två tips. Lyssningstips. Ni förstår. Ni kan gå in på Youtube och kolla. Ben Hunt Davis. Han är mer en professionell talare dessutom, så att han är inspiratör. Och lästips om man tycker om att läsa, är Atomic Habits, som handlar om att hur man förbättrar en procent i taget och vilka stora effekter det kan få. Så tackar för mig. Tack så mycket, Jenny. Eh, har vi några frågor? Jag har en här i alla fall. Will it make the boat go faster? Vad är bits snabba, snabba liksom, eh, fråga till sig själv? Som, eh... Kommer det göra kunden nöjd? Om man nu vill ha en nöjd kund. Mm. Mm. Nöjer vi oss? Det kan eh, man fundera på. Uh -huh. I, I ert fall då, era användare är ju också era kunder, får man väl säga här. Att det är ju egna bolag här. som, som era, de här Bilhandlarna är i liksom egna organisationer. Hur påverkar det, liksom det här arbetet att lansera nya lösningar? Mm, det är ju en, det är faktiskt en väldigt intressant konstellation att vara ägd av sina kunder. Um, fördelen som vi har nu, tycker jag, är ju att... Man, man har ju vi, hade ju kunnat, vi var ju en gång i tiden ett internt it, en IT-avdelning till Scania. Det är klokt att separera ut det här, för du får en, ett annat tryck. Så att man ser ju oss ändå som en leverantör. Eh, och om man behöver förhålla sig till, till en viss affärsmässighet som man inte får annars. Så det är en, en fördel. Eh, den andra fördelen som man ser i det här är att ni såg kanske cyklerna. Det här är investeringscykler då på 30 År i de här affärssystemen, i alla fall har varit historiskt. Eh, och Det är ju rätt svårt då att vända sig till en IT-leverantör på stan och gå till Accenture och, säga, och tro att man ska försvara den här investeringen då över så lång tid. Nej, vi har inte tid med nu, har vi har en annan affär här borta. Det är en utmaning. så det, det är också en fördel för oss. Sen är det ju klart att ja, det kan ju vara lite svårt att sortera ut de där hattarna. Ibland kan det ju bli också lite så här... Gör som jag säger, jag äger dig. <laughs> Ja, just det, man för det är inte bara lite. kunder, utan de är ägare också. Så det blir ja. en väldigt komplex eh, relation som ni har egentligen. Ja, säga. precis. Vi ägs, en, en del av oss ägs av Skania och den andra av Scania Volkswagen förening. vilket våra kunder är medlemmar i, så är det är ju indirekt. Då. Men, ja, så ser det ut. Om man tittar då på, på den här... För Ni förser då de här olika organisationerna med, med olika datatjänster, då bland annat. IT-tjänster i allmänhet och datatjänster också, då, mm. och dataprodukter. Finns det liksom... Vad är det för några utmaningar som ni ser kopplat till det? Att det liksom är i stort sett kan det vara konkurrerande organisationer och de får inte se varandras data och så där. Finns det några... Specifika utmaningar som ni har upplevt inom det? Ja, vad ska jag svara på det? Vi är ju faktiskt bara i startgroparna av det här. Vi har ju byggt upp den här... Vi är nästan klara med dataplattformen. Vi har inte jättemycket tillämpningar i nuläget. Vi skulle mycket väl kunna hamna i en sån situation där det finns en återförsäljare som hittar en, en differentierande tillämpning som de kanske inte vill dela med sig av. Den har vi inte riktigt stött på än. Just nu så ligger tillämpningarna så pass nära kärnaffären att det är mycket bättre att, ha det, att man skalar det och att man delar med sig för att få, få dela på kostnaden. Så att Det är så läget ser ut nu. Har vi någon mer fråga? Ja, här har vi Sandra. Jättebra presentation. Um... Du är mitt i en multidimensionell transformation också. Ja. Eh, snabb och långsam i kombination. Dessutom en spelare som totalt har ändrat hela spelplanen, mm. som du nämnde innan. Hur gör du för att ha eye on the prize och vad är the prize för er för att ni faktiskt ska fortsätta vara relevanta när... Ja, men Tesla är ju Google-on-wheels, vad gör man? Ja, du tänker från produktperspektivet? Ja, det, eller mjukvaruperspektivet? Mm. Vi får nog dela upp det här i två delar. Vi servar ju återförsäljarna. Kommer finnas kvar beställa på Ja, precis. Och den frågan får vi ju ofta. Men man tänker så här, vem ska ta hand om, om själva leveransen av bilen? Och det, här, det, det här känner jag återförsäljarna av själva. Man är ju precis mitt i nu att eh, ändra om affärsmodellen till direktförsäljning på personbisidan. Så el, En elbil den köper man ju direkt av eh, fabriken från och med nu i höst. Och Det har ju varit mycket diskussioner kring det, när man inte kan styra över priset själv. Fördelen i det är dels är det ju konkurrenskraft gentemot de andra märkena. för Vi som konsumenter vill klicka hem bilen på det sättet och, och möta att vi möts av samma pris oavsett var vi vänder oss någonstans. Och När man har den transparensen och lättillgängligheten att köpa online, då är vi faktiskt mindre priskänsliga dessutom. Bara så ni kommer ihåg det när ni tittar på någonting på nätet. Man känner inte att man har en möjlighet till att pruta. Men återförsäljarna själva så ser de fortfarande att ja, men det finns en plats. Någon måste ta hand om bilen ändå, liksom förbereda den för, för leverans. Det är fortfarande några saker som ska monteras. Och sen har man hela skadesidan. Och skadesidan, den är ganska konstant. Vi, det är klart att den... Någonstans har ju bilarna blivit lite, hjälper oss lite mer. Men då är det en konstant på det totala. Det andra är ju att se till att vi då kan med de här plug-in-plug-out... När vi pratar om det så handlar det om att återförsäljare behöver ju paketera en större lösning. Man har ju gett bort affärerna historiskt. Man har gett bort glasaffären, man har gett bort däckaffären, hyraffären. Allt det behöver man nu titta på hur man ska faktiskt ta tillbaka för att ha ett helhetsperspektiv kring bilägandet. Så, var det ett långt svar på din fråga? Några fler frågor? I sådana fall så tar vi väl och passar på att ge Jenny en stor applåd. Tack så jättemycket, Jenny.